Ja, men det känns ju mer glädje om man är glad. Det är ju lättare att göra ett bra arbete. Ja, det är ändå på jobbet man har roligt med sina arbetskamrater och gör roliga arbeten. Och... bra stämning, roliga jobb. Det är ju en förutsättning för att man ska orka ha lite roligt på arbetet också. Skratt om dagen förlänger ju livet.